Det viktiga med mitt jobb, det är ju mötet med människor. Det är en central del. Och kunderna får ju ofta sin första kontakt med bolaget genom oss i växeln eller i receptionen. Välkommen till växeln på Dalarna. Hejsan, hur kan jag hjälpa dig? De hör av sig till oss av olika anledningar och det kan vara allt ifrån att de har köpt sitt livs första hus till att de har backat på en annan bil. Att vi är kundägda, det är ju en stor styrka som vi har. Och det kanske låter klyschigt, men det är faktiskt så att kunden är ju alltid i fokus för oss. Och det känns viktigt att alla kunder känner sig sedda och hörda och hjälpta. Jag tycker vi har en jättefin gemenskap här på jobbet och efter en intensiv dag så kan jag tycka att det är skönt att ta mig en promenad eller att ta mig till gymmet med en kollega. Och det är just de där mötena med människor som ger mig energi.